Välkommen att fira högmässa idag på pingstdagen. Temat är den heliga anden. Välkommen till er som är här i kyrkan och till er som följer oss via digitala sändningar. Idag följer vi andra årgångens textläsningar och de finns på sidan 1447 i sandboken. Kollekten idag är en församlingskollekt som går till Karlstads kyrkliga stadsmission. Karlstads kyrkliga stadsmission är en fristående ideell förening som vilar på Svenska kyrkans kristna grund, och de pengar som kommer in via denna kollekt möjliggör att vi kan fortsätta att ha öppet och möta de människor som behöver ett extra stöd i form av mat med mera. Tillsammans gör vi skillnad. Kollekten kan swishas eller läggas i en korg vid utgången efter mässans slut. Ikväll bjuder vi in till vårkonsert klockan 18. Vox Maria sjunger och Radu Mitney spelar violin och Claudia Mitney harpa. Dirigent är Eniken Berglund. Imorgon klockan 11 får vi samlas här igen och dansa dansmässan. Och det tycker jag ni ska komma och göra, för det är väldigt trevligt. På lunchmusiken på torsdag sjunger vår församlingsvärd Maria Rydberg. Och nästa söndag välkomnas ni till prästmottagning och diakonvigning klockan 11. Av omsorg om varandra får vi tänka på att hålla respektfullt fysiskt avstånd när vi rör oss i kyrkan. Det finns fortfarande coronavirus i samhället. Att vi firar mässa innebär att det också är nattvard. Vi tillämpar intinktion, vilket betyder att du får ta emot brödet i din hand och sedan själv doppa det försiktigt i vinet. Våra oblater är glutenfria och vinet är alkoholfritt. Efter mässan är ni välkomna att stanna kvar och dricka kaffe och äta någon liten bulle eller vad det blir, och prata med varandra. Vi ber. Gud, vi samlas i ditt namn och ber om ditt stöd. Visa oss vägar som leder till liv. I Jesu namn. Amen. Nu får vi snart lyssna till klockringningen.
I Faderns och Sonens och den heliga Andes namn. Glad pingst! Pingst är ju en av kyrkans stora högtider. Ibland kallas den också för kyrkans födelsedag. För på den allra första pingstdagen, som vi kommer att höra om i dagens textläsningar, då skickade Gud sin heliga Ande till oss människor. Och inte bara till en eller två utvalda, utan den kom till oss alla. Anden gjorde att lärjungarna som satt gömda till bön för att de var så rädda, att de helt plötsligt kände ett nytt hopp och en ny kraft. De kunde tala på olika språk. De kände en kraft som öppnade upp för öppenhet, dialog och samtal med andra. Från den första pingstdagen började kyrkan att växa och sprida sig över hela världen. På mitt kontor då har jag en post-it-lapp på min dataskärm. Där står det: tappa inte modet. Orden är ifrån första årgångens evangelietext. Känn ingen oro och tappa inte modet. Jag ger er min frid, säger Jesus. Jag tror att vi behöver höra detta i våra dagar nu, när vi ser att vi kommer allt mer och mer ifrån varandra. Och det vi ser att vi till och med håller på att tappa vår språkförmåga eller låter bara vapen tala. Och där kristna kyrkor ställs emot varandra. Jag tror att vi behöver en ny pingst helt enkelt. En ny inspiration som gör att vi likt lärjungarna vågar modigt gå ut och öppna upp för dialog. Det är nu vi behöver den heliga anden mest. Som ett hopp ingivande kraft, en påminnelse om att Gud vill vara med oss till tidens ände. Vi behöver sanningens ande för att se sanningen i all informationsflöde. Vi behöver den heliga anden som livsgivande kraft som hjälper oss att se Guds skaparkraft i allt och alla runt omkring oss. Vi behöver den heliga anden nu för att kunna andas ut vår oro och rädsla och för att kunna andas in ny kraft, inspiration och glädje. Så att vi till slut med glädje kan lovsjunga Gud och stämma in i dagens salta psalms ord. Må Herrens ära bestå för evigt. Må Herren glädja sig över sina verk. Kom helig ande, kom till oss. Låt oss be och bekänna. Jesus Kristus, jag kommer till dig i längtan efter upprättelse. Jag har brustit i kärlek till dig, till skapelsen, till mina medmänniskor och mig själv. Förlåt mig. Möt mig enligt ditt löfte att ta emot alla som söker dig. Gud som är oändlig i sin kärlek, älskar dig, befriar dig och förlåter dig. I Faderns och Sonens och den heliga Andes namn. Amen. Låt oss tacka och be. Tack Gud för att du möter oss med förlåtelse och ger oss kraft att leva. I Jesu namn. Amen. Thank you.
Låt oss be dagens bön. Kom, heliga Ande, förnya hela Guds skapelse. Väck lovsång i din kyrka och fyll oss med helig glädje. Du som lever och verkar med Fadern och Sonen från evighet till evighet. Amen. Och låt oss nu lyssna till den gammaltestamentliga textläsningen. När Petrus talar till folket i Jerusalem på pingstdagen citerar han bland annat den här texten från Joel. Det är profeten Joels, Joels kapitel 2, verserna 28 till och med 29. Herrens ord kom till Joel. Det ska komma en tid då jag utgjuter min ande över alla. Era söner och döttrar ska profetera. Era gamla män ska ha drömmar. Era unga män ser syner. Också över slavar och slavinnor ska jag då utgjuta min ande. Så lyder Herrens ord. Gud, vi tackar dig. Efter att Jesus hade återvänt till himlen stannade lärjungarna kvar i Jerusalem. Vi läser vad som hände 10 dagar efter himmelsfärden i Apostlagärningarna, 2 kapitlet, verserna 1-11. När pingstdagen kom var alla apostlarna församlade. Då hördes plötsligt från himlen ett dån som av en stormvind, och det fyllde hela huset där de satt. De såg hur tungor av eld fördelade sig och stannade på var och en av dem. Alla fylldes av helig ande och började tala andra tungomål med de ord som anden ingav dem. I Jerusalem bodde fromma judar från alla länder under himlen.
När dånet ljöd samlades hela skaran och förvirringen blev stor när var och en hörde just sitt språk talas. Utom sig av förvåning sa de, men är det inte Galileer allesammans dessa som talar? Hur kan då var och en av oss höra sitt eget modersmål talas? Vi är parter, meder, elamiter. Vi kommer från Mesopotamien, Judeen och Kappadokien, från Pontus och Asien, från Frygien och Pamfylien, från Egypten och trakten kring Kyrene i Libyen. Vi har kommit hit från Rom, både judar och proselyter. Vi är kretensare och araber. Ändå hör vi dem tala på vårt eget språk om Jesus goda gärning. Så lyder Herrens ord. Tack. Så får vi öppna våra hjärtan och lyssna till dagens heliga evangelium. Så här står det skrivet hos Johannes.
Jesus sa: "Om ni älskar mig kommer ni att hålla mina bud. Jag ska be Fadern och han ska ge er en annan hjälpare som ska vara hos er för alltid. Sanningens ande. Världen kan inte ta emot den eftersom världen inte ser den och inte känner den. Men ni känner den eftersom den är kvar hos er och kommer att vara i er. Jag ska inte lämna er ensamma. Jag ska komma till er. Ännu en kort tid. Sedan ser världen mig inte längre, men ni ska se mig eftersom jag lever och ni kommer att leva. Den dagen ska ni förstå att jag är i min fader och ni i mig och jag i er. Den som har mina bud och håller dem, han älskar mig. Och den som älskar mig ska bli älskad av min fader. Och jag ska älska honom och visa mig för honom." Så lyder det heliga evangeliet. Lovad var du, Kristus. I skaparens, befriarens och livgiverskans namn. Hur ska alla kunna få höra sitt eget modersmål talas? Den meningen finns i apostlarläsningarna, ifrån läsningen i apostlagärningarna. Modersmålsfrågan och språkfrågan och hur vi gestaltar vår tro och våra liv kommer till i fokus här under den här pingstdagen, som vi hörde i inledningsorden också. Att pingsten ger oss nytt hopp om att det verkligen är möjligt att förstå varandra. Men hur förstår vi varandra egentligen? Hur går det till att förstå en annan människa? När jag läste texterna inför den här dagen och predikan så kom jag att tänka på en man som har betytt och betyder fortfarande väldigt mycket i svenska kristenheten, och det är Martin Lönnebo. Och jag tror ni alla känner till honom. Jag tänker att många som är här i kyrkan kanske rent utav också har en sån här frälsarkrans. Det här är en jubileumvariant. Hade inte Martin Lönnebo funnits så hade inte den funnits heller. Han kom på att vi människor också i kyrkan behöver olika sätt att närma oss Gud. Olika språk att gestalta vår kristna tro på. Det här är ett sätt. Och förunderligt nog så har det här enkla tingesten genom hans arbete och vision betytt så otroligt för mycket för människor. Och kanske extra mycket för sådana människor som inte har så lätt att hitta in i kyrkan annars. Och det intressanta är att när han kom på det så var det inte särskilt uppskattat inomkyrkligt, så att säga. Utan det var först när det blev populärt hos folket, om jag får uttrycka mig så, Som det blev acceptabelt på något sätt. Och sen ser ni det här ljusträdet eller ljusbäraren här i domkyrkan.
Det hade nog troligen inte heller, det hade kanske kommit, men det är tack vare Martin Lönnebo som fick till att när det var ett kyrkomöte, ett stort världskyrkomöte i Uppsala kyrka, och de skulle ha en minnesgudstjänst över Martin Luther King som hade blivit mördad samma år. Så då tänkte de andra gubbarna, eller hur man ska uttrycka det, att då kan vi ju inte säga nej när Martin Lönnebo kom på idén att varje kyrka borde ha en ljusbärare, ett ljusträd, så att människor fick göra något annat än bara komma och sätta sig in i bänkarna, utan de kunde gå hit. Och jag såg när ni kom in här så var det flera stycken som naturligt gick och tände ett ljus där. Och det där tar vi för givet, men det har inte alls alltid varit så. När jag blev präst i Dalsland för rätt så många år sedan ändå, så var det en debatt om man skulle verkligen ha ljusbärare i kyrkan. Så Martin Lönnebo har gjort mycket för att visa mångfalden av sätt att gestalta sin tro på i kyrkan och utanför kyrkan. Det är en sån här pingsttanke som jag får. Att vi har en uppgift att hitta så många möjliga sätt som möjligt på att gestalta vår tro, både i kyrkan och utanför kyrkan i våra liv. Han pratade också, han är känd för att ha skrivit en bok om religionens fem olika språk som gavs ut i ny utgåva i förra året. Där han just betonade här vikten utav att vi får med oss regnbågens alla färger och variationer in i kyrkans värld och in i våra privata liv. Jag har ett exempel till på hur det kan gå till när några människor grips utav någonting och tänker att ja, men det här är också bra för trons liv och för kyrkans liv. Och då är det så här att för en så där 30 år sedan så började några kvinnor intressera sig för att ta in den heliga dansen, som det kallas i Svenska kyrkans liv. I helgen här, så i pingsthelgen, så ägnar vi 3 dagar åt att fira detta faktum att för 30 år sedan så ägde detta rum. Och då har vi också med oss Marie-Louise Malmborg och Maria Rönn, som var 2 av de stora inspiratörerna här, som är med och visar oss sina danser. Och det intressanta med den här rörelsen, får man väl kalla det, inom kyrkliga rörelsen, är ju att det var kvinnor i kyrkan som var verksamma där, och det har betytt otroligt mycket för kvinnor i Svenska kyrkan, den här rörelsen. Och det är ju också så att det har haft en ytterst livgivande inverkan på vår gemenskap genom att använda dansens språk och uttryck. Det här är ett både vackert och verksamt uttryck för feminism i vår kyrka. Den betonar den gemensamma och jämlika dansen där alla i cirkeln är lika viktiga för att skapa ett hållbart centrum. Här är alla med i liturgin på lika villkor. Vi är många, också jag, som har upplevt den befriande styrkan i att stå i cirkeln och dansa i cirkeln. Och då kan man säga att det finns ett uttryck på grekiska som heter perichoresis, som användes för att beskriva treenigheten, som också kan användas för att beskriva cirkeln och cirkeldansandet. Så när vi gör våra cirkeldanser, som vi gör här varje vecka i domkyrkan till exempel, så gestaltar vi också på ett väldigt fysiskt, vackert sätt treenighetens närvaro i dansen och gemenskapen. Genom dessa kvinnors arbete sätts fokus på kroppslighet, sensualism och ritens betydelse för att kunna öppnas för en djupare förståelse av trons mysterium. I riten och dansen ges utrymme för förundran. Och förundran är, som vi alla vet, trons, hoppets och kärlekens mor.
Kyrkans liv har berikats med ännu ett språk eller en dialekt, nämligen dansens och den kroppsburna andaktens. Men efter det här, allt det här pratet om modersmål och olika sätt att uttrycka sig, vilket är då Guds modersmål, om man tror? På medeltiden så skulle många svara latin. När jag läste teologi i Uppsala så gick det ett skämt att Gud naturligtvis talade tyska eftersom det fanns så många tongivande teologer som var tyskspråkiga. Men så kan det väl ändå inte vara, eller hur? Varken tyska eller latin, eller svenska för den delen. Imorgon, på annandag pingst, som gudskelov är en röd dag igen. Vi blev ju av med annandag pingst till förmån för vår nationaldag. Men ibland får vi tillbaka annandag pingst på riktigt. Imorgon så ska vi fira en gudstjänst som heter Den stora berättelsen. Uppbjudna till dansernas dans. Under arbetet med den så har vi kommit att tänka att Guds modersmål, Guds språk, det är det där vi lever och rör oss och är till. För enligt Bibeln så skapades allt genom att Gud säger orden. Och genom orden så blir allt till. Så när vi ser allt skapat så är det Guds ord som har förkroppsligats. Inte minst vi människor också, men det gäller allt skapat, det gäller allt som finns. Och sen är det finurliga för oss kristna att ordet med stort O enligt Johannes evangeliet, det är Jesus, det är Jesus Kristus. Så att i allt som finns så finns det här Guds ordet, Kristus. I dig, i mig, i levande varelser överhuvudtaget, i ting, i universum. Vi själva är alltså levande ord i den berättelsen, det är Guds språket. Göran Sonnevi har skrivit så otroligt vackert en gång. Så är det. Alla människor är böner på Guds språk. Vad säger de? Vad sjunger de? Och jag lägger till, vad dansar de? Och då kan du också höra det om du vill, säger Göran Sonnevi. Så ett sätt att se pingstundret på är att vi påminns om att det finns ett språk som är gemensamt för alla, nämligen Guds modersmål. Trots alla olika språk och alla olika sätt att gestalta våra liv och vår tro så finns det en möjlighet att förstå varandra ändå. Lösningen är alltså inte att vi ska börja tala samma språk eller uttrycka vår tro på samma sätt. Då bygger vi ett Babels torn igen. Nej, pingsten är en påminnelse om mångfaldens möjlighet. Och den är möjlig för att Guds modersmål är som en klangbotten eller en bordunstämma i allt och alla. Vi är ord i Guds stora berättelse. Vi är uppbjudna till dansernas dans, hur olika vi än är och hur olika vi än lever och dansar. Vår biskop brukar ju säga att kyrkan ska ha högt i tak, låga trösklar och ett stadigt golv. Det kan man väl hålla med om. En rymlighet på bastant grund alltså. I den rymligheten får mycket plats. I pingstens anda kommer här till sist en uppmuntran att till tillit välkomna och kanske förstå trons och verklighetens olika språk. Att våga välkomna mångfalden i tillit till den bastanta grund till frihet som Kristus är. I Kristus har vi vår frihet. I heliga anden så har vi vår öppna rymd. I skaparens oändliga nåd är vi delar av den stora berättelsen och uppbjudna till trons både stilla och häftiga dans med oss. Så på fullaste allvar i denna politiskt så osäkra och dystra tid, på fullaste allvar i vårens och pingstens så sprudlande ystra tid. Med den sortens allvar som rymmer också det bubblande skrattet säger jag nu amen med en psalm som finns i vår psalmbok. Unna dig att ta den till dig.
Även om den inte använder ett språk som du använder eller ord som du känner dig hemma med. För i din öppenhet kan en underbar flik av förståelse fladdra till. Släpp loss bratten, smitta skratten, lossa bojor, frigör sång. Öppna dörrar, blås ut dammet, andas frihet gång på gång. Lek ut längtan, våga livet, väck upp anden ur sin sömn. Trotsa hindren, hitta kraften, satsa hjärtat, var din dröm. Sjung med vinden, jubla, dansa, morgon randas, dagen gryr. Fånga dagen, våga blanda färg och former, mörkret flyr. Amen. Så kan vi tillsammans bekänna vår kristna tro. Vi tror på Gud allsmäktig, himmelens och jordens skapare. Vi tror också på Jesus Kristus, hans enfödde son, vår Herre, vilken är avlad av den helige Ande, född av jungfrun Maria, pinad under Pontius Pilatus, korsfäst, död och begraven, nederstigen till dödsriket, på tredje dagen uppstånden igen ifrån de döda, uppstigen till himmelen, sittande på allsmäktig Gud Faders högra sida, därifrån igenkommande till att döma levande och döda. Vi tror också på den heliga Ande, en helig allmännelig kyrka, det heliga samfund, syndernas förlåtelse, det dödas uppståndelse och ett evigt liv. Så sjunger vi psalm 646. Thank you.
Innan vi ber vår kyrkans förbön vill jag rikta ett stort tack till domkyrkokören som sjunger med och för oss idag och till Mats Nilsson på tvärflöjt. Låt oss be kyrkans förbön. Heliga Gud, du som sänder ut din ande och förnyar jorden. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Gud, vi människor har så lätt för att missförstå varandra. Vi talar olika språk och på många olika sätt. Med din ande kan du föra oss närmare varandra. Hjälp oss att förstå och uppskatta varandra. Ge oss frid, ge oss fred. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Vi ber för din kyrka att du genom din ande ska visa oss vägen till Jesus, så att vi lär känna honom mer och mer. Bevara oss för att känna oro och tappa modet. Tack för att du alltid är med oss. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Tack för din hjälpare, sanningens ande, som alltid är nära var och en av oss. Hjälp oss att känna din närhet när vi tror att vi är ensamma och utanför. Hjälp oss att ta emot all den kärlek som du ger oss. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Gud, vi ber för dem som döpts i vår församling. För Theo, Levi, Selma, Elsa och Olivia. Låt dem växa i tro. Välsigna och bevara dem och deras familjer nu och alltid. Gud, din nåd bär i liv och död. Vi minns och tackar för dem i vår församling som genom döden tagits ifrån oss. Rut Miriam Hanning i en ålder av 81 år, en månad och två dagar. Och Iris Ingegerd Lerersjön i en ålder av 81 år och 6 månader. Tack för allt de fått vara, betyda och ge. Låt ditt eviga ljus lysa för dem. Gud, vi ber för alla som sörjer. Omslut dem med din tröst. Låt evighetens ljus lysa för levande och döda. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Vi ber för vårt stift, för alla som lever, bor och verkar här. Vi ber för vår biskop och de som fattar beslut. Om din andes vägledning, om öppenhet för att gå dina vägar. Vi ber för den världsvida kyrkan. För de kyrkor, församlingar och medkristna som vi har gemenskap med genom Borgogemenskapen. Idag ber vi särskilt för den evangeliska lutherska kyrkan i Island. För biskop Agnes Sigvardottir, biskop Christian Björnsson och biskop Solveig Lara Gudmundsdottir. Och vi ber för den spanska reformerta episkopala kyrkan, för biskop Carlos López Lozano. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Lovad vare du som med hjälparen, din heliga ande, är med oss i alla livets skiften. I Jesu namn. Amen.
Lovad är du, himmelens och jordens Herre, som omsluter hela skapelsen med din kärlek. Vi tackar dig för den frälsning som du skänkt oss genom Jesus Kristus. Bered oss genom din heliga Ande att ta emot honom när han kommer till oss i sin heliga nattvard. Den natt då han blev förrådd tog han ett bröd, tackade, bröt det och gav åt lärjungarna och sa: tag och ät. Detta är min kropp som blir utgiven för er. Gör detta till min åminnelse. Likaså tog han bägaren, tackade och gav åt lärjungarna och sa: drick av den alla. Denna bägare är det nya förbundet genom mitt blod som blir utgjutet för många till syndernas förlåtelse. Så ofta ni dricker av den, gör det till min åminnelse. Din död förkunnar vi, Herre. Din uppståndelse bekänner vi till dess du kommer åter i härlighet. Himmelske Fader, skänk oss i denna måltid de välsignade frukterna av din sons lidande och död, uppståndelse och himmelsfärd. Ge oss liv av hans liv, så att han förblir i oss och vi i honom. I väntan på Jesu Kristi återkomst i härlighet ber vi den bön som han har lärt oss. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat, låt ditt rike komma, låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Brödet som vi bryter ger oss gemenskap med Kristi kropp. Så är vi, fastän många, en enda kropp. Alla får vi del av ett och samma bröd. Herrens frid vare med er. Oh.
Kom, nu är allt tillrätt. Thank you.
Vi har nu tagit emot vår Herre Jesus Kristus. Han bevarar oss till evigt liv. Låt oss tacka och be. Himmelske Fader, du sänder din ande och ger nytt liv. Vi tackar dig för din sons närvaro i denna måltid och ber dig. Tänd våra hjärtan med din helige ande så att vi kan leva i världen fyllda av himmelsk kärlek och kraft. Amen. Låt oss tacka och lova Herren. Ta emot Herrens välsignelse. Herren välsigne er och bevara er. Herren låter sitt ansikte lysa över er och vara nådig. Herren vänder sitt ansikte till er och giver frid. I Faderns och Sonens och den heliga Andes namn. Och så låt oss gå i frid i vår Herres Jesu Kristi namn. Amen.